elever. Nu är det bokklubben igen. Åska bokklubb. Och som vanligt så har jag bjudit hit Åsa. Och nu väntar jag bara på att hon ska knacka på dörren. Kom in Åsa! Hej Katarina! Hej, hur är det? Det är bra. Vad kul. Tänk att nu får vi ha bokklubb nu igen. Nu får vi ha bokklubb igen och katten ligger här fortfarande. Ja. Missen. Och vet du att jag har ju en bok som jag vill visa för dig. Åh, vad roligt. Vad heter den? Den heter Pelle Svanslös. Åh. Och det handlar faktiskt om en katt. Och den här katten, det börjar med att den föds. Men den har ingen svans. Aj, aj, aj. Så efternamnet Svanslös betyder katten utan svans. Mm, vad är en svans då? Ja. Kan vi visa på dig i scrollen? Här är svansen. Ja. Mm. Och ni vet, en katt behöver ju en svans. Mm. Så det är ju lite synd om den här Pelle Svanslös. Han blir ju retad av de andra katterna. Men han får komma till en familj och de tycker mycket om honom. Mm. Och han får också goda kattkompisar. Just det. Han har en kattkompis som heter Maja. Ja. Maja Gräddnos. Just det. Ja. Men sen är det en elak katt också som heter Elaka Måns. Mm. Vad betyder elak? Det betyder dum. Just det. Stygg. Mm. Inte snäll. Nej. Så jag tänkte att den kan ju vi läsa tillsammans. Det är ju en lite tjockare bok. Mm. Men om man tittar på texten så är det ju väldigt mycket bilder också. Mm. Och man kan ju börja bara läsa två sidor. Ja. Och sen slår man upp ord man inte förstår. Mm. Och sen nästa dag kan man läsa två sidor igen. Just det. Man förstår ju när man ser bilderna också. Ja. Med lite hjälp. Ja. Ja, men det var ett bra tips. Ja. Ska vi läsa den till nästa gång? Ja, det kan vi göra. Lite grann i alla fall. Det kan vi göra. Och man kan ju låna böcker om Pelle Svanslös på biblioteket. Mm. Det finns gratis. Många böcker om Pelle Svanslös. Det finns till och med en film. Ja, det gör det. Mm. Bra! Tack snälla för det tipset. Pelle Svanslös. Och var bor Pelle Svanslös någonstans? Han bor utanför Uppsala. Just det. Men jag kommer inte ihåg var. Han bor mitt i Uppsala. Mitt i centrala Uppsala. Det vet ju du, för du har ju studerat där. Ja. Bra! Men tack, då säger så vi så. Vi ses en annan dag. Jajamän. Hej då. Hej då. Hej då katten. Hej då. Hej då.